tid. Spring. No time. Nej! Det ser ut som att det är svar kycklingen efter all. My quiver is never full. Han var inte bara grej, han var kyckling också. Ja. Yeah. Inget fel med att vara varken gay eller kyckling, men han var båda. Alltså jag vill påstå att det känns som att det är någonting fel med att vara en kycklingsspelare på Valorant. Men det kan...